Hej och välkomna. Vi ska ta och lösa ekvationerna f av x är lika med 3 och f av x är lika med minus 2 här. Och vi tänker att vi gör det grafiskt. Så att här har jag ritat upp då f av x som en röd linje i vårt koordinatsystem. Och det jag menar med att f av x är lika med 3 är att y-värdet ska vara 3. Och då är frågan, vad är då x-värdet? Så jag tittar här. Här har x är 3 och så går jag rakt ut dit. Och sen läser jag av x-koordinaten 2. Eftersom jag då är i ett program som fixar sånt här så har jag dessutom lite stöd där. Så jag tänker att om vi ritar funktionen y lika med 3. Vi får alltså då en svart linje här. Så ser vi att här borta skär de här varandra. Och då är det så att i den skärningspunkten så har jag både y-koordinaten 3 och x-koordinaten 2 som kommer att vara då svaret. Så att vi tar och plockar fram den här punkten och ser vi att x-koordinaten 2, y-koordinaten 3. Så mitt svar på den första, att om f av x är 3 så är x 2. Om vi då tittar på nästa här. F av x är minus 2. Minus 2. För det är ett y-värde. Det är ju här borta så ser jag att det borde vara minus 8 ungefär. Men för att underlätta, rita in den andra linjen här då. Linjen på minus 2, skärningspunkten. Kan jag plocka fram där. Så där har vi skärningspunkten. Och då ser vi att skärningspunkten mellan den svarta linjen och den röda kommer att vara på minus 8. Och det är ju x-värdet jag vill ha. Och minus 2. Så svaret på den blir då minus 8. Så att när f av x är minus 2, alltså y är minus 2, så är x-värdet minus 8. Så här har vi alltså svaren på de här två ekvationerna. Vi ska ta det här ett steg till och titta vad händer om vi slänger in en annan graf i det hela och dessutom tar och tittar på något som kallas olikhet. Så att vi ska lösa olikheter i det här fallet. Den första olikheten, f av x, alltså den här röda linjen, ska vara mindre än g av x, den andra linjen. Och den andra olikheten, f av x, ska vara större än g av x. Så det jag gör nu då för att kolla det här, det är att på något sätt jag behöver något slags, här har vi en skärningspunkt då, mellan de två, där är de lika med varandra och här borta har jag skärningspunkter, de är lika med varandra. Jag ska ta bort lite. Så. Så jag tar fram skärningspunkterna mellan de här två linjerna och kurvan. Så B och A. A har då x-koordinaten 2,5 och det kommer att bli någon slags gräns för svaret här. Och punkten B där det är x minus 2. Det kommer också vara en slags gräns. Så om jag gör som så att jag ritar upp den här olikheten. Här ser vi 0,5x plus 2 ska vara mindre än x kvadrat minus 3. Och det är ju då formlerna för de här två. Så jag ritar upp den där. Och då ser jag att här har ett lila område. Här har ett lila område. Och det är de som uppfyller den första olikheten. För då ser vi här borta är den röda f mindre än den blå g, för den ovanför. Här borta är den röda f mindre än den blå g. Så när jag då svarar på den här så kommer jag alltså få två stycken skilda områden. Här kommer jag få att x är mindre än minus 2. Det är alltså här borta. Ja, där är det lila markerat. Och x är större än 2,5. Ja, det är här borta det. Det är alltså lösningen där. F av x är mindre än g av x. Och ni ser att det är strikta olikheter. Det är ingen lika med här utan i de här gränserna så är de lika med varandra. Så där uppfylls inte den. Jag kan på motsvarande sätt ta och titta på den andra olikheten. Där f av x ska vara större än g av x. Och nu har vi markerat det med ljusgrönt här. Då ser vi att mellan b och a så är den röda linjen
ovanför den blå kurvan, alltså f av x, är större än g av x. Och jag har konstaterat att gränserna är minus 2 och 2,5. Så i det här fallet kommer svaret då att bli istället minus 2 är mindre än x som är mindre än 2,5. Och du har liksom ett inneslutet intervall mellan de här två punkterna. Där jag får befinna mig för att uppfylla den här olikheten. Så det man egentligen gör när man gör de här grafiska lösningarna, det är ju att kolla, vad har jag för skärningspunkter? Läser av x-koordinaterna. Och när vi löste ekvationerna så var det samma sak. Jag hade y-värden och läser av x-koordinaterna även då. Det var allt för den här gången.